Oskarshamns RRC med 2 poäng. Till spåret i grann där. Sticker hon i alternativ, det gör jag inte. Det var det bästa på oss. Det ska ju vara gjort hela dagen. Jajamän, jajamän. Spår, eller? Jajamän. Ja. Och sen Melvin Frisk kör av. Ja, vi driver axelbrott på 4.49. Gustav Haula Waltersson, Emilia Telle, Tilde Höök. Melvin Frisk kommer igång igen. Ni var det som hade livat sig bort. Hur har det till det hög. Börjar om en få till målböjen också. Ja, riktigt snyggt. Och vi kommer att få Melvin Frisk på femte plats. Sista juniorheatet för idag. Där har vi 4.58 Alex Karlsson Idre med 10 poäng. 4.34 Daniel Olsson Kinda med 9 poäng. 3 Sam Lemming 10 poäng. 4.53 Linus Romstad Andal av Djursbil AV, 3 poäng. Och 4.59 Linus Vidal på NK Speed med 6 poäng. Då hade vi då Thomas Holén som efterlyste ett fjärdeben plus 10 axel till en höger sida på en Saab 900 NG.